looks, Lola Montez, so beautiful, shady in the timber, damn, blinding your eyes with a spider's dance. Morgens! Vi är i Lovisa igen, det var ett år sedan. Så det betyder att det är Lovisa Funrun 2.0, alltså 2025. Solen lyser ganska bra och det börjar samla sig jättebra med folk här. Så vi får se lite vad stämningen är. Kom med! Hei, Lovisa Funrun 2025. Mikä on saanut juuri sut paikalle katsomaan? 24 Funrun. Voitako me viitusas? Siipuvuota förstås. Siivovuotaa. Oliko se jotain erityistä silloin 24? Niin, se, että Lovisa saa väkeä liikkeelle, kun jotain tapahtuu täällä. Että se ei ole kaupungista kiinni, että pojat viittii duunata. No sitten vielä, kun nämä oheistapahtumat, noi vanhat autot tuossa puistossa, tää on ihan helvetin hyvä juttu. No, viimevuotinen oli niin positiivinen juttu ja itse harrastanut ikäni veneilyä ja rouva myös. Onko jotain semmoista erityistä niin hyvää juttua, mikä jäi mieleen viime vuodesta? No, autot ja veneet ja yleensä ilmapiiri ja ihmisten paljuus ja tällainen erittäin positiivinen keikka. Oletteko lovisalaisia vai tuletteko Kotkasta? Erittäin kaunis kaupunki. Ja suositeltiin muillekin ja sieltä on tulos porukka aika paljon. Ainut, että parkkitilaa saisi olla enemmän. No niin, laitetaan terveiset eteenpäin. Veneistä on ollut kiinnostunut pikkupojasta asti. Niin viime vuonna käytiin ja niin. Ilmaistapahtuma ja porukka väärä ja hieno ilma tietysti. Keli oli hyvä. Ja tää on hieno paikka. Nyt on uusi laituri tänä vuonna ja ei kyllä tää on viimeisen päälle. Joo, nimenomaan kun kaupunki uusi tuon laituri, niin nyt sopii olla täällä vaikka mitä tapahtumaa. Kyllä, Lovisa on vaan kaikki. No kodein he käynnistyi sitä näkee ensimmäinen. Niin se yhteiskäynnistys. Joo. Olitteko viime vuonna täällä? Ei, kun me oltiin just reissus, sen takia halus tänne päästäkin tänä vuonna. Onks kiva olla täällä? Joo. Lovisassa on aina hienoa, kun jotain tapahtuu, niin pitää tulla paikalle, kun tällä järjestyy. Kävikö sä viime vuonna täällä? Oli viime vuonna. Onko jotain viime vuodesta, mikä jäi erityisesti mieleen, semmonen mahtava nastajuttu? Hienot veneet, niin se on. Hienot veneet ja hienot soundit. Alright, kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Ihan mahtava paikka. Lovisa Funrun!
You fire your musket, but I'll run you through. So when you're waiting for the next attack, you better stand, there's no turning back. The bugle sounds, the charge begins. But on this battlefield, no one wins. The smell of burning smoke and horse's breath is a bunch of into certain death. Coming out of my cage and I've been doing just fine. Gotta be down because I want it all. It started out with a kiss, how did it end up like this? It was only a kiss, it was only a kiss. Now I'm falling asleep and she's calling a cab while he's having a smoke and she's taking a drag. Now they're going to bed and my stomach is sick and it's all in my head, but she's touching his chest. Now he takes off her dress. Now let me go. And I just can't look, it's killing me and taking control. Varför det kommer att delta eller titta på Lovisa Fun Run 2025? Det är alltid man är intresserad av båtar så jag kommer att se och delta. Okej, vi hade just sån här Best Sound-röstning här för både utombordare och inombordare. Vad tyckte du om det? Det var nog trevligt att höra. Vad tycker du annars om det här evenemanget så det är överlag? Det är nog fint ordnat. Vädret var ju dåligt på morgonen, men det kan ju någon bestämma. Nej, exakt. Så nu har vi det bara bra. Joo. Morjes täijät! Morjes, morjes. Mitäs teillä menee? Erittäin hyvin. Mitäs teillä on mennyt? Erittäin hyvin. Onko tää eka vai toinen vuosi, kun te osallistutte Lovisa Fun Runiin? Se on toinen vuosi. Mikä sai osallistumaan uudestaan? Hyvä tunnelma, hyvät järjestelyt ja ihmiset. Luultavasti tulee myös ensi vuonna. Tuutteko silloinkin mukaan? Ilman muuta, kyllä. Reitti oli hyvä ja se on hyvä, että siinä on vaihtelua, että ei ole aina sama. Ja nyt oli ihan 100% meidän navigointi ei mennyt, mutta päästiin perille. Sulla on ihana pipo. Me lähdetään saunaan. Onko teillä sauna mukana? Ei, vaan se tuonne Versmästämään. Mikä? Tonne saunaan me nyt mennään. Morjens Fridde. Morjens. Det var roligt att se dig igen här i år. Man blir som väl mottagen. Kiva tillställning det här, trevlig tillställning. Morjens. Morjens, morjens. Vad har ni tyckt om evenemanget? Det har nog varit roligt kiva. Om man nu är intresserad i båtar så det här är nog liksom huippu. Nu ska man nog komma hit. Det är nog bara så. Se på båtar och vet du, alla har det roligt och vet du, alla är lite samma filis vet du. Alla är nu här på en och samma sak. Det är kiva att folk kan åta ordna. Det är helt super. Det händer ju annars i den lilla byn. Det var superdag idag. Vädret var ju bättre än vi hade väntat sista slutligen ute. Hockey, hej. Du har någon keikkaus nu här. Du har 2 flaskor där. Vad ska vi nu göra? No, vi har röstning här på Bäst Jacht, Paras Jahti. Och nu ska vi ge det till nummer 41. Right, vi får och se. Vi får väl se vad det händer. Morjens. Jo, ni har blivit valt till bästa jacht här. Varsågod. Tack. Det är ju trevligt. Hur känns det? Det känns mycket bra nu det här. Här är ju många andra fina båtar och så. Snärtigt ska det vara. Då fortsätter vi festen. Då fortsätter vi.
Fanran 2025 och på samma gång så volym 2. Jag frågade av er i fjol att hur kommer det att bli nästa år, så svarade ni sådär att toivottavasti att då blir det säkert bra att ni har ätit några grejer. Och hur har det varit nu i år? No, det har det ju varit. Lite liksom försenar vi oss med det görande. Vi trodde att vi har allt klart med det där. Annars så var det bättre i år. Just det. Allt var bättre ordnat. Det är bara så. Ja, det har... Pikkuhiljaa. Ja, jag förstår. Och det har varit på stämningen också. Jo, det här är jättebra stämning. Jättebra. Och Daniel? Allt är väl? Jo. Ja, det får det bra. Ungefär ja. 1,5 motor kvar i båten. Ja, visserligen. Hyvä pointti. Evia? Ja, alltså nej, vi som sagt som hockey, vi trodde att vi hade färdigt för i år, men vi var inte så färdiga ändå. Att vi har nog jobbat senaste veckan så in i helvete riktigt. Men här är vi och det gick igenom, allt gick bra. Vädret provvattnade lite, men det visade sig bra ändå. Börjar lysa i alla fall. Ja. Morgens. Moi. Jag tycker det evenemangen var som tidigare kekor och bananer, att det funkar nog. Ja. Rutten ändrar vi om lite och vad man har hört så det är positivt bara att när vi kom inga hela vägen yttre vägar, vi kom lite inner om det där, man fick kurva lite med större båtar och så. Verkar vara bra åtminstone, så du sa så stämningen tycks nog vara det. Kanske blåser upp till grogg här ännu på kvällen. Nåja, det finns väl några små chanser till det. Det kan man lite på. Men hur är det? Blir det 3.0 och visa fan då? Ja. 2026. Vi har väl inte några andra alternativ så det är bara att köpa oss. Ja, det verkar som att det ska vara yleensä vaatimus. Ja, men det blir så. Ja. Och nu tycker kanske Lovisa boarna tycker att det ska ordnas som. Det ser man att det är liksom nu folk tar i det här som ett evenemang som man kan komma till med just barnfamiljer. Det finns aktiviteter och grejer som vi står för sen att vi vill ha att så mycket folk som möjligt har möjligt att delta i det här. Inga bara powerboats utan det finns mycket att göra. Ja, låter jättekiva. Positivt. Jag kan inte säga så mycket annat till det här. Tusen tack för ett jättelyckat evenemang. När man har fått lite sniffa här på omgivningen så har det kommit positiv feedback också här. Det tänkte bli alls bra, men nu kom det ju lite regn ändå sen mitt i allt. Det var lite på håret, men det kom lite regn så det räddade hela grejen. Du är nära perfekt. Ja. Sådär. All right. Men vi kör nästa år, vi ses här på nästa år. Och visa Fanran 3.0. Hey, hey.